Där ja, och ha lite koll på ytterbetygen där nu också ja. Där rätarna. Riktigt. Där, och så nu rider du framåt och låter högergaloppen komma. Där är. Mycket bättre. Där ja. Helt rätt, helt rätt. Lite med det. Just det, och mjukna lite, lek lite, mjukna lite, där är bra, bra, bra. Det är riktigt. Riktigt. Och tänk ner till trav. Bra. Du har din väg, du har din väg hela tiden. Inte låter honom liksom bestämma. Och vänder lite. Där, bra. Och räta ut. Och flytta honom igen. Räta ut. Flytta igen och inte fullt så mycket tvärning så att vänsterskänken liksom jobbar ihop där. Med. Bra, nu. Rätt så. Och nu följer hon omsidan, lite ställer ut och flyttar in bakdelen lite grann med honom. Så ja, och nu rätar du ut honom. Och så flyttar du in igen. Och rätar ut. Det är riktigt. Samma igen, ställ ut, flytta in. Där, rätt så. Och rätta ut. Flytta igen. Räta ut. Riktigt, riktigt. Ställ ut igen, flytta. Sätt dig ner lite med bestämpen. Just det. Så du känner liksom att du kan våga rida honom där, ja. Och lek lite med ringfingrarna i sitt sån här. Så att du liksom får honom lite rundare och kan behålla det här.